tror bara det är vi tre kvar efter den senaste vågen. Och så har man hamnat med den jävla idioten. Men hur jävla länge ska jag behöva sota för den där skiten då? Vad fan, du slog mig i ansiktet. Det var ju för att jag trodde att du skulle slå till mig annars. Men hallå, vad bråkar ni om? Vem slog vem? Jag är fortfarande sur för någon fyllig grej som hände för, vadå, 3 år sedan. Ja, du ska vara jävligt glad att jag satt där jag satt. Vadå satt där jag satt? Ja, berätta nu då. Hon kan gott få veta vad det är för typ. Ja, så nu är du någon slags prototyp för gott uppförande här? Men hallå, kan ni berätta då eller? Jag och Ivan råkade vara på samma konsert med Wilmer X för 3 år sedan. KB i Malmö. Fullt med folk. Konserten hade väl pågått en kvart ungefär. Vänta. Konserten har hållit på i 25 minuter. Då spelade hon ihop med en insekt. Och det var den 7:e låten. Det hörde du där utifrån? Ja, det var en jävligt bra hörsel. Vadå där utifrån? Jo, så här var det. 25 minuter, fine. Jag börjar må jävligt illa. Jag känner att jag när som helst måste spy. Ja, det måste ha varit de där räkorna jag käkade tidigare på kvällen. Det är ju packat som jävla grisfarm där inne. Så jag tränger mig fram mot toaletterna. Jag känner att räkorna börjar liksom krypa uppåt. Jag trycker mig in på toan. Alla handfaten är upptagna. Alla toadörrarna är stängda, utom en. Står lite på glänt. Springer fram, sparkar upp dörren, spyr upp hela räkfrossan in över toan. Jo, men du missar någonting nu också. Vadå? Vad missar han? Ivan. Jag satt på dasset. Jo, det var så. Jag satt där inne, okej. Okay. Ja, jag gjorde vad man brukar göra. Det gick jävligt bra. Ända tills han kom in och välde ur sig den här geggan över mig. Men nu måste jag påpeka att man brukar låsa om sig när man sätter sig och bajsar på offentliga toaletter. Hur många gånger ska jag behöva säga det här? Det gick inte att låsa dörren. Okej, men om jag har förstått det här rätt så gick du in på en toalett för 3 år sedan och spydde ner hela Ivan. Är det allt? Inte riktigt. Alltså när jag kommer till mina sinnens fulla bruk så ser jag ju att Ivan sitter där. Hans ansikte är inte mer än en decimeter från mitt. Han är inte vacker nu alltså. Någonstans mitt i den här skagenröran som fyller hans ansikte så ser jag någonting ont i blicken. Vadå? Så jag tänker att shit, det är bäst att jag slår först. Slå först? Ja, men jag var ju övertygad om att han skulle klappa till mig när som helst. Så jag sänkte honom. Du sänkte honom? Det är en rak hög. Nej, vad fan, jag ska inte lyssna på den här jävla skiten. Ivan, vad fan? Vad fan gör han? Det är så jävla typiskt. Du? Vad säger de att du och jag startar en ny civilisation här ute i vildmarken? Det är synd om människorna. It's the end of the world as we know it. Not a real fire.